Så, välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Follow a Farmer och här på Kryger. Sen förra avsnittet så har det ju hänt ganska mycket. Vi har det är idag den 27 maj. Vi har gödslat allting klart förutom sista gödslingen i vetet. Vi är nu på väg ut och ska köra lite revidass i vårt arkitekt- och svampförsök här som vi gör med BASF i höstrapsen. Häng med ska vi se. För den som kanske inte vet vad det innebär med att spruta. Nu är det ju många här som ser på de här programmen som kan det här utan och innan och tycker det är kul att se. Men om man inte vet vad det innebär att svampbehandla och man kanske inte jobbar inom jordbruk så är det så att nu har vi kört 275 liter vatten per hektar när vi svampbehandlar. Och så att då hade vi nästan 3 kubik, alltså nästan 3000 liter vatten i sprutan. Och då är alltså 10 liter som är kem där i. Så att det är ju väldigt lite, så att de här kemerna är gjorda för att vara väldigt precis, det är väldigt små doser. Vi har precis det vi behöver för att få effekt mot de sjukdomarna vi försöker skydda grödan för. Men nu har vi ju kört revidass i vårt arkitektförsöksfält. Ja. 1 liter. Och nu har vi behandlat de stråkerna som även var arkitektbehandlade innan. Stämmer. Och så har vi 0 rutor emellan. Så det som är behandlat nu, det är 1,2 liter arkitekt då, va? Ja. I första körningen. Och sen så nu har vi kört 1 liter revidass. Ja. Ja. Precis. Och lite som du och jag pratade när vi satt i, varför gör vi det här egentligen då? Och när vi såg där uppifrån, då såg man lite skillnader. Vi kanske inte ser när man tittar ut i fältet, men när vi satt i traktorn, då såg man vart gränsen var där vi hade kört arkitekt tidigare och där det inte var kört då. Och så pratar vi om att det ser ju ganska glest och det ser ganska torrt ut. Och varför ska vi då ut och göra en svampbehandling i det här då? Och jag sa till dig, det finns fukt där nere i. Och när vi gick ut här nu och hämtade det här. Ja. Så Kalle, hur kändes det? Ja, du hade rätt igen. Nej, men det är ju, vi har ju så sagt, nu är vi uppe på ett annat rapsfält här nu. De här ser ju bättre ut. Där vi försöket vi har är ju väldigt nedbränt och ojämnt. Och vi har ju begrundat, ska vi verkligen svampbehandla all vår övriga rapsareal eller inte? Men som sagt nu, Peter fick ju rätt då. Det är ju även att det är torrt, 30 mm för en vecka sedan. Så är det ju faktiskt fuktigt nere i. Så att vi får se över lunchen här vilket beslut vi tar. Produkten vi körde här nu, det var ju Revidass. Det är ju en produkt som är relativt ny på marknaden. Och anledningen till att jag vill ha in den är för att vi har våra nya Revisol-produkt i den här då. Så det kombinerar vi en äldre typ av fungicid med en helt ny typ av fungicid som dessutom har en bra långtidsverkan. Så även om det är en raps som vi såg här då, lite ojämn, kommer blomma säkert några veckor till, så vet vi att vi har skyddet under hela resan. Så mitt tips är, har man så här kraftiga planter och sånt här bestånd, då tycker jag man ska ut och köra. Det är min tanke i alla fall. Och jag ser att jag har fått ett fantastiskt resultat med en tillväxtreglering tidigt på våren. Ja. Nu är tröskan helt genomgången, servad och nu är den egentligen helt klar för skörd. Det är långt kvar till skörden för oss än så länge, men alla vi på gården, alla medarbetare, vi jobbar ju mycket året runt, så att när vi väl kommer till semestern då ska vi inte ha panik för att vi inte är färdiga med några maskiner eller någon förberedelse för skörd. Så att här nu när vi kommer in i slutet av juni, då ska vi vara klara med allt underhåll till all skörd. Så att hallar, maskiner färdigservade och nyckelklara för att dra igång skörden när vi kommer tillbaka efter lite ledighet. Mycket som händer, vi växer och vi söker fler medarbetare. Vi behöver duktiga lantbruksintresserade medarbetare som med erfarenhet inom maskinkörning, GPS och så vidare. Vi söker även lastbilschaufför för nya lastbilar. Så hör jättegärna av er till oss. Ni är varmt välkomna. Så gå in på vår hemsida, kryger.se. Där finns våra kontaktuppgifter. Så ser vi fram emot att höra från er. Tack så mycket. Nu så håller vi på så att här ska faktiskt den här trotjänaren som Lukas har i ordning ska ju lämna oss här till hösten. Så vi har faktiskt sålt den här traktorn. Vi har lite nyheter också till hösten med sådd och etablering. Så vi har kört nästa level eller nästa steg lite i vårt koncept kan man väl säga.
Så att den här traktorn kommer lämna oss. Vi kommer få hit en annan såmaskin. Den såmaskinen vi har kommer åka ihop med den här traktorn till Västergötland. Så den ska göras rent nu, plockas bort allting som inte ska vara på den. Den ska få full service och den är klar för tjänstgöring på andra sidan Vättern. Så kanske vi berättar lite mer om vad vi har för planer här i kommande avsnitt eller snart. Nu står vi ju i ett jättefint vete. Det här är kask som är sått i tidigt september. Alltså det är väldigt olika förhållanden i Sverige i år nu med hur veten har kommit ur vintern och så vidare. Så att det är ju liksom, man får ju verkligen vara ödmjuk inför de vetefälterna som har liksom kommit igenom vintern och ser ut så här. Det här vetefältet som vi är i nu är ju gödslat med 190 kilo kväve till dagens datum. Här är ärtor som förfrukt. Det är också slammat i höstas. Så här är frågan om vi ska gödsla mer överhuvudtaget. För lägger vi ihop nu vad vi har gödslat, mineraliseringen vi har i jorden, vi har en 0 rutor där borta vi kan kolla på sen också. Vi ser att vi har väldigt bra markleverans. Och sen med slammet, då har vi ju teoretiskt en bra bit över 300 kilo som grödan kan ta upp här. Och då har vi en bra bit över prognostiserad skörd. Så att så 190 kilo kväve här tror jag vi kommer stanna vid här på grund av de förutsättningarna. Planeringen för den här grödan började ju liksom för 1,5 år sedan. Den är med i växtföljden. Vi började kolla på insatsvarorna. Vi ligger ju liksom ungefär 1 till 2 år fram i tiden med både avsalu och inköp hela tiden då liksom. Och sen är det ju också, eftersom det är blockodlingen så blir det ju som för oss i år när det kom till lite mark. Så gäller det ju att liksom se så att vi inte blir för tunga på vårsådd eller höstsådd eller balansen där hela tiden. Det är en konstant utmaning. Alltså, vi tillväxtreglerar ju inte för att vi ska korta ner strået bara för att det ska stå upp, utan våra primära med tillväxtreglering tidigt här nu, det är ju för att få med oss hela plantan från sidoskotterna. Och det är många som tror att men tillväxtreglerar vi så blir det ingen halm. Nej, precis. Men det är ju många gånger tvärtom. Ja. Att det blir mer halm, för vi får med oss en mycket kraftigare gröda. Det är en frisk gröda som ger en högre skörd, också mer halm då. För jag tror det är vissa sådana här att vi tillväxtreglerar för att det ska gå lätt att tröska eller så. Men det är såklart vi vill att grödan står upp. Ja. Men att vi skulle få en gröda som blir kortare och mindre halm, det är lite förenklat. Ja. Som jordbrukare tycker vi ibland att det är lite grejer som är riggade emot oss när vi blir på marknad och allt det så här. Men här, det är lite roligt, här har vi gjort svampförsök i höstvetet Lycke. Där nu är lite olika vårdbehandlingar. Nu har vi led 1 och led 2 och led 3. Har du kört med Komet och Proline här? Ja. Och så körde vi... Pole position. Pole position, ja. Proteconazol. Ja. Och sen hade jag i mina led som jag tyckte då, så ville jag ha Revistar Excel, Ja. Komet och sen tillväxtregleringen med här. Ja. Och sen hade jag ett led med Balaya och Proteconazol då. Så vi får se hur det går i det långa loppet. Ja, det kommer vi in då tror jag. Men jag tycker din start ser bättre ut än min start, så kan vi säga. Ja, Och det är därför, med lite hjälp. ja, och det är därför vi gör de här grejerna. För att vi ska se vad som kan vara optimalt på din gård vid det här tillfället, det här året. Det är det som är grejen. Ja. Det här var ju också det fältet vi pratade om i förra avsnittet lite om att här behövde vi verkligen lite hjälp med just bestockningen och det här är ju vete efter vete. Det vi kollade på tidigare är ju efter en bättre förfrukt. Men det här har ju liksom, den har ju verkligen fyllt i. Ja. Ser jättefint ut nu ju. Man ser att det är mycket mer DTR i botten och så här än vad vi gjorde på den andra. Precis. Vi ser ju även en skillnad här mellan de olika lederna lite ju. Sen är det ju ingenting som är uppe och egentligen Nej, påverkar grad. DTR som är här, som då är naturligt att vi inte har det bästa skyddet med egentligen då. Ja. Men de DTR är så lite ner i botten än så Ja. länge. Så det är det vi ska ta hand om. Om det nu händer något mer här, så tar vi hand om det i nästa led i flagglasbehandlingen då. Så det här ska bli skitspännande att följa under säsongen, vad som händer. Vi säljer ju all halm från vår veteareal varje år för att få intäkter och få på organiskt material istället som är i rätt form istället för halm. Och det har vi gjort flera år och det kommer vi fortsätta med och utnyttja den restströmmen ifrån vårt kvarnvete. Vad tycker ni om det? Nu står vi ju här nu inför sista gödslingen av vetena och tar beslut på vad vår sista giva ska vara eller inte. Det är ju såna här år nu när vi liksom kommer in. Vi vet inte riktigt hur året tar vägen. Det är ganska tufft år generellt. Men nu ser det ju bra ut. Och priserna går upp lite. Men
kan vi ha gödsel hemma? Den här gödseln är ju köpt för över ett år sedan, eller för ganska exakt ett år sedan. Och nu ser det ut som att vi har ganska bra drag i backen, vi har ganska bra markleveranser. Så att nu får man ju väga lite då, den sista givan, och sen också kanske ha ett ganska bra lager kvar av årets insatsvaror och ta med in till nästa. Och det ser ut som vi kommer nog ha ungefär 20% av vårt kväve som är hemma minst kvar in till nästa år istället då. Så att den här, att om jorden är med och när tillfälle ges då, att kunna hålla igen då på vissa grejer, hålla igen av rätt anledningar. Vi ska ha med oss full skörd fram, men av rätt anledningar så är det ganska skönt att ha lite kvar i ladan inför nästa odlingssäsong. Charlie, vad ska det bli här? En gödsellagun, va? Så här gör Sebbe klart det sista nu för lagun nummer 2 här i år. En gödsellagun, 4000 kubik. Så de gjorde färdigt duken här igår. Nu ska jag göra klart kanterna runt om och så ska vi få upp ett staket runt om så är vi klara. De här lagunerna, så vi försöker bygga, planen är att vi ska ha såna här laguner då, utspritt från olika gårdarna där vi är. För att flytta gödsel långt, som alla vet, är ju dyrt liksom, så vi behöver få den där vi är. Vi har ju etanolfabriken här då, där vi har sirap som är i fodertillverkningen. Den som inte omsätts där kan vi få ut här. Det är väldigt bra gödselmedel att lägga på vetorna. Det är bra, egentligen bra nivåer av MBK och annat då. Men sen i fortsättningen här nu så kommer vi bygga också mycket biogasanläggningar här i Östergötland. Så det kommer också bli stora rester där. Så det här är liksom ett sätt för oss att se till, för vi måste kunna ha infrastrukturen klar för att kunna ta emot de här grejerna och använda dem. Så det här är skitkul. Man har gjort ett jättebra jobb här nu, så snygga källor upp det sista, så det är bra, vi är klara att ta emot. Så, och de här projekten, vi gör de här i egen regi, så att det är liksom, vi har ju tagit hjälp av med att svetsa duk och sådär såklart. Men Sebbe jobbar hos oss, 20 grävmaskin där, superduktig, börjat här i år. Så vi försöker klämma in de här när vi hinner, och de här projekten som vi ska göra då för att bygga vidare vår infrastruktur liksom. Men det var allt för idag tror jag, så nu ska vi gå och käka lite lunch. En sak till innan lunchen. Här har vi en gipshög. Det är vårt första år där vi ska försöka köra gips för att få dels för svavelinnehållet. Här har vi 18% svavel och vi har 20% kalcium. På lerjorden behöver vi kalcium för kationskapaciteten, fylla upp kalcium i jorden. Svavle har vi ju inga jättebra källor på idag för att få svavel. Svavel vill vi ha flera anledningar. En anledning vi behöver det för grödan då, ha tillgängligt svavel hela tiden. Sen är det så att vi är liksom på magnesium, alltså lerjorden med mycket magnesium i. Vår kalium-magnesiumkvot är skev. Får vi i mycket svavel så är det ett sätt att få ur magnesium i jorden. Så vi får, det är ju det här med näringsbalansen i jorden då. Så vi ska försöka köra det här nu med varierad giva beroende på lerhalt. För att då få riktigt med svavel på marken som efter tid då. För att allt det här är ju inte tillgängligt, det blir tillgängligt över tid. Och så får vi magnesium i jorden och så säkerställer vi svavlet och får med oss även kalcium i lera. Så det ska bli lite spännande. Så, hoppas att ni tyckte att det här avsnittet var intressant. Vi försöker fånga de viktigaste grejerna som har hänt sedan förra gången. Vad vi har gjort och hur vi tänker. Det är alltid en utmaning att försöka få med det i korta intressanta klipp. Jag hoppas att det har gått fram och att ni har tyckt att det är intressant. Nu sitter jag här och svampbehandlar höstrapsen. Jag kommer köra klart det ena blocket ikväll och sen är planen att till efter morgondagen så är all höstraps behandlad. Till nästa avsnitt så kommer vi ha lite nyheter. Det händer lite grejer. Det är lite nya maskiner. Vi kommer ta nästa kliv i vårt odlingskoncept kan man väl säga. Ska vi berätta och visa lite mer om det. Vi kommer även ha lite andra nyheter. Så hörs vi nästa gång. Tack så mycket. Hej då. En sista grej innan vi lägger på. Inför nästa avsnitt så skulle vi vilja höra bara också lite, eller jag skulle vilja höra
vad ni vill höra eller se mer om. Kommentera jättegärna och låt oss veta vad ni tycker. Tack så mycket. Hej då.